Tjena, jobb, tjena allihopa. Idag ska jag resa till Polen. Vi ska till Warszawa idag. Jag kommer, jag är just nu hemma hos mig, men jag återkommer till min, jag ska återkomma ner på tåget till Arlanda. Mycket folk här, det är mycket folk. Nu ska jag få unna mig lite mat här på East West Arlanda. Det verkar mest vara ett asiatiskt ställe. De har sushi, de har allt möjligt kan man säga. Allt möjligt asiatiskt, jag tänker. Just nu sitter jag här och är intresserad att flyget till Warszawa som vi skulle med är då försenat. Så då måste vi tvingas att sitta här i 2 timmar. Kolla här, nu blev flyget inställt extra 10 minuter. Alltså, ja, det kommer bli en lång dag det här kan man nog säga. Äntligen kommer det alltså. Det ser ganska udda ut faktiskt. Lämna flygplanet genom utgången. Nu bordar vi. Du blåser upp västen genom att dra i brickan. Luftmängden kan justeras genom att använda munstycket. Nödutgångarna. Fram i Warszawa. Om du lämnade ditt handbagage utanför flygplanet innan du kom ombord, kan du hämta ut det när du stigit av. Det kan ta ytterligare några minuter innan det ska lastas av. Polen då? Då har du bara väntat på bagaget. Verkar det som.